Jag vill lyfta de annorlunda. De missanpassade, rebellerna, bråkmakarna. De runda klossarna i de fyrkantiga hålen. De som ser saker på ett annat sätt. De gillar inte regler. De saknar respekt för det som alltid har varit. Du kan citera dem, vara av en annan åsikt, förhärliga eller förtala dem. Det enda du inte kan göra är att ignorera dem. För de förändrar saker. De driver mänskligheten framåt. Och där somliga ser galenskap, ser vi genialitet. För de som är galna nog att tro att de kan förändra världen, är de som också gör det.